Ändelser. Fabriksåterställning. När du ser ett nytt ord kan det vara så att du känner till en del av ordet. Vi kan dela upp ordet så att det blir mer begripligt. I den här filmen ska vi titta på slutet av ordet. Det heter ändelse eller suffix. Några ändelser förekommer oftare och då kan det vara bra att känna till dem så att du känner igen fler ord lättare. Vi ska titta på några ändelser som skapar substantiv och orden som substantiven hör ihop med. Dessa är ofta verb eller adjektiv, men också andra substantiv. Skap. En ledare, ett ledarskap. Vår chef visar ett mycket gott ledarskap. Gemensam, en gemenskap. Vi har fantastisk gemenskap på vårt jobb. En vän, en vänskap. Jag uppskattar vår vänskap så mycket. En medborgare. Ett medborgarskap. Nu har jag fått mitt svenska medborgarskap. En förälder. Ett föräldraskap. Jag har stora problem i mitt föräldraskap. Att kunna. En kunskap. Det här är mycket viktig kunskap. Het. Skön. En skönhet. Vilken skönhet. Vänlig. En vänlighet. Jag är så tacksam för din vänlighet. Fri. En frihet. Vilken frihet det är att vara ute i naturen. Jämlik. En jämlikhet. Jämlikhet innebär att alla är lika mycket värda. Jämställd. En jämställdhet. Jämställdhet innebär att kvinnor och män har samma rättigheter och möjligheter. Säker. En säkerhet. Vi jobbar på att säkerheten ska förbättras så vi inte får fler inbrott. Else. Berätta. En berättelse. Jag läste en spännande berättelse. Hända. En händelse. Jag ska berätta om en händelse ur mitt liv. Fånga. Ett fängelse. Hon satt i fängelse i flera år. Påminna. En påminnelse. Jag fick en påminnelse när jag inte hade betalat räkningen. Uppleva. En upplevelse. Det var en otrolig upplevelse att åka luftballong. Röra. En rörelse. Den hastiga rörelsen fick mig att tappa balansen. Nudd. Bygga. En byggnad. Karlatornet är Sveriges högsta byggnad. Lever. En levnad. Under August Strindbergs levnad skrev han 10 romaner.
Sy. En sömnad. När jag bodde i Afghanistan arbetade jag med sömnad. Vårda. En vårdnad. Paret hade gemensam vårdnad om de två barnen. Dom. Vis. En visdom. Du har så mycket visdom att dela med dig av. Fattig. En fattigdom. Många lever i extrem fattigdom. Ung. En ungdom. Jag hade väldigt kul i min ungdom. Rik. En rikedom. Att vara frisk är en sån rikedom. Ett barn. En barndom. I min barndom hade jag många husdjur. En ålder. En ålderdom. Jag vill inte spendera min ålderdom på sjukhus. Ing. För stora. En förstoring. Jag har gjort en förstoring av ett foto. Ändra. En ändring. Det blev en ändring i schemat. Förbättra. En förbättring. Det är en klar förbättring när du har ny frisyr. Förvåna. En förvåning. Det var stor förvåning när den nya chefen kom. Förvara. En förvaring. Vi har mycket plats för förvaring i det nya huset. Vandra. En vandring. På torsdag börjar vår fjällvandring. Ning. Ställa. En ställning. Vi behöver ta ställning till om vi ska åka eller inte. Ila. En ilning. Jag kände en ilning i tanden som jag hade hål i. Rita. En ritning. Vi tittade på ritningen över vårt nya hus. Visa. En visning. Ikväll är det visning av vår lägenhet. Varna. En varning. Hon gick hem ifrån jobbet tidigare och fick en varning. Upprepa. En upprepning. Chefen ville inte se någon upprepning av händelsen. Måla. En målning. Det var en fantastisk målning av Anders Zorn. Hälsa. En hälsning. Jag har en hälsning från din syster. Jag mötte henne på stan igår. Sjön. Expediera. En expedition. Expeditionen var öppen dagligen, även under lunchtid. Attrahera. En attraktion. Båda kände en väldig attraktion till varandra.
konsumera. En konsumtion. Konsumtionen ökar varje år. Operera. En operation. Nästa vecka är det dags för min operation. Fungera. En funktion. Du har en mycket viktig funktion på jobbet. Informera. En information. Vi vill ha tillgång till all information. Adoptera. En adoption. Internationella adoptioner har minskat sedan år 2000. Koncentrera. En koncentration. Många elever i grundskolan har svårt med koncentrationen.